Sista lagen för Session 2. För att göra det lite extra klurigt så går vi ner i miniårålder. Vi pratar 11-13 år. Men vi går upp i nivå och det är därför vi kör här sist idag. Vi har kommit fram till minior level 3 och det är minior 10! Yeah.